Då kan, innan matchen börjar här nu, kan vi börja och fråga hur många här är det som har appen Swish? Swish? Där är Swish. Swish. Och ni som har kontanter kan då ge pengarna till de här som har Swish. Så kan de i sin tur swisha. Så det behöver inte vara något problem så. Och om vi når 5000 kronor nu, då har vi klarat ett uppdrag som är jättebra för oss. Och alla pengar går då till Läkare utan gränser. Och de här föremålen...